I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så ska vi gå igenom Enchanting och ni ska vara riktigt välkomna till Professionhjälpen. Det är en ny liten serie som jag har startat här och det, meningen är att ni ska förstå eran profession mycket bättre. Så jag kommer gå igenom ganska i high detail vad det är som gäller för just Enchanting idag. Idag ska vi gå igenom Enchanting. Och jag hoppas att ni kommer ha en väldigt fun time. Jag ska berätta vad det är som gör att det är så värt att ha just Enchanting. Och tänk på att jag bara går igenom Enchanting här och jag går inte igenom någon annan profession eller ska försöka prata så lite som möjligt om vilken annan profession som helst. Okej, okay. Men först och främst så vill jag att ni tar, om ni vill ha Enchanting och ni vill lära er Enchanting, så tar ni er till en storstad. Om ni är Ally går ni till Stormwind, är ni Horde så går ni till Orgrimmar. Men jag visar i Orgrimmar, prata med en guard, spela en roll vilken guard. Så trycker ni Profession Trainer och så trycker ni Enchanting. Då kommer ni få upp en liten symbol på mappen som visar var det är någonstans, ni ska dra någonstans och då går ni bara dit. Tänk på att det ser jävligt annorlunda ut för er, för jag har redan lärt mig allting, jag kan allt redan, så det är ungefär allt. Men om man högerklickar på han här då så ser ni att det är helt tomt för mig. För er kommer det finnas massa shit ni kan lära er här. Så ja, det är det liksom. Så lär ni er Enchanting. Nu ska jag berätta vad Enchanting faktiskt gör. Enchanting förbättrar era stats på ert item. Och det kan vara vilken shit som helst. Det kan vara heirlooms och det kan vara vanligt gear. Tänk på det att nu för tiden är Enchanting uppdelad i två delar. Om ni, när ni är hög som jag är, när ni, det där lät jättebra, men hur som helst, när ni är i samma skill som jag är så kommer ni se att det står Draenor Enchantings och Enchants of Old. Enchants of Old gäller alla items som har item level under 600. Draenor Enchanting gäller för alla items som är över item level 600. Så ni är medvetna om det. Det som är viktigt att tänka på här är att vad det faktiskt gör är till exempel om ni gör som ni gör så som gjorde att ni liksom trycker bort allt så det slipper bli mindfuck, så trycker ni på Enchants of Old så ser ni då vad det är ni kan enchanta. Ni kan enchanta vapen, ni kan enchanta boots, bracers är vrist, ni kan enchanta chest, ni kan enchanta back, ni kan enchanta gloves, alltså händer, shield kan ni också enchanta. Ni ser, det finns jättemycket och sånt där. Och det kommer ni lära er allt eftersom att ni kommer skilla upp i det här då. Men då undrar ni säkert, hur börjar jag och hur förstår jag vad det är som händer? Först och främst vill jag verkligen gå in i ännu mer djup detalj vad det faktiskt är för någonting. Så här funkar det. Om ni har material, som här till exempel, nu har jag tog bara upp en random enchant som heter Glorious Stats. Där kommer jag göra så att min chest, armor, eller att min chest då får 9 mer i stats. I alla stats. Så den får 9 plus i strength, agility, intellect och stamina. Allt det där kommer gå plus. Så att då vet jag det liksom. Om jag enchantar min chest nu, som för övrigt, jag faktiskt kan enchanta faktiskt. Se, jag fick 9 plus i alla stats. Och jag tror i det här fallet så menar de nog bara intellekt och stamina eftersom att jag är mage. Men hur som helst, det som är poängen här är att det är så här Enchanting funkar. Det gör ert gear bättre än vad det var innan, för ni ökar statsen. Och ökar ni stats, då får ni bättre DPS. Så det är viktigt att ni tänker på det. Och det är också väldigt viktigt att ni läser vad det är för någonting. Liksom, om ni är en DPS liksom, så skulle ni absolut inte vilja ha mer HP, mer stamina då på eran chest. Utan då kanske ni skulle mer gå till typ den här Glorious Stats, då hade ni kanske haft den. Och tänk på det, nu kunde jag en sån ta min chest eftersom den har item level 578, så bara så ni vet det. Och sen är också hela grejen här med vapen då, alltså tänk på att ni kan enchanta heirlooms. Och det finns jättebra så här, alltså det finns verkligen otroligt bra enchants för vapen då.
som gör att ni kommer ha mycket lättare att levela. Alltså ni kommer göra hög DPS i de här låglevel dungeonsna. Det finns väldigt många roliga som ni kan läsa här och kolla vad det är de gör. Och så vidare liksom. Är ni warrior till exempel, så ska ni kanske ha en executioner eller mongoose. Och de här är ju inte så lätta att få. Alltså många av de här recepten som finns i vapenenchants är ju faktiskt sådana man farmar i gamla raids. Och de är inte så jävla lätta att få alltid. Så ni får ju liksom vara aktiva och kolla vad det är för enchants det ni vill ha. Och söka upp på nätet om det är så. Men hur som helst, nu har jag gått in i djup detalj vad enchanting är för någonting. Det gör eran armor mycket bättre och vapen då. Så, hur skillar ni då det här? Ni undrar så säkert, alltså hur fan gör man en sniffer? Alltså hur fan har du tänkt att man ska liksom kunna skilla upp om man inte liksom har någonting? Alltså hur blir man bättre i enchanting? Jag vill vara lika häftig skill som du är. Nobjävel, typ. Nej men alltså, då gör ni så här. Finns två sätt. Ena sättet är att skilla upp i tailoring samtidigt för att få gratis gröna grejer, gröna backs, gröna chest, etc. För då kan ni göra så här med det gearet. Jag ska faktiskt visa ett exempel på tailoring också. Men det ni också kan göra är att bara gå in först och främst i början, så får ni gå lite Ragefire chest ungefär, eller någon låglevel dungeon. Ni kan boosta någon om ni vill så länge, bara för att vara snäll, om ni tjänar lite extra cash vid sidan av, om ni nu gillar det, om det är någon som vill ha boost nu för tiden, det vet jag inte. Men det ni gör då är att ni går en helt vanlig låglevel dungeon och försöker få gröna grejer. Det är det enda målet ni har här, är att få gröna grejer. Det finns såklart många shortcuts ni kan göra med en sån ting. Om ni har mycket cash så kan ni köpa materialet på Auction House för en väldigt billig peng och skilla upp er en sån ting på det sättet. Så länge ni bara läser vad det här är för någonting, som typ, alltså vi tar upp en gammal enchant här som är chest, tar vi. Så går vi ner här till Minor Health. Där fick vi en wand här. Ja precis, så vi fick en wand här nu då, och det som är jävligt bra med just wanden är att jag kan disenchanta den. Och då gör ni så här att när ni tar upp er spellbook så ser ni att det står disenchant. Lägg ut den på er action bar och tryck på den och tryck på itemet. Som ni ser så fick jag Lesser Magic Essence. Och de är lite finurliga, för att om jag får 3 stycken Lesser Magic Essence så blir det en Greater Magic Essence. Och det är också material som ni kommer behöva. Jag kan visa ett exempel på någon jävla random mishnish. Jag ska se vad vi har någon. Det ser jävligt dåligt ut med det. Förlåt för det här. Där har vi en till exempel. Där har du. Om jag vill göra liksom minor protection nu när ni då lär er den här, så måste ni ha en greater magic essence. Och då kan ni det om ni får 3 stycken lesser magic essence. Men poängen är att ni ska forma material, och har ni material till att kunna skilla upp, så gör ni det fortast ni kan. Och när det står inom parentes 16, då betyder det att ni kan göra den enchanten 16 gånger. Och det som är extremt viktigt att tänka på, det är att ni, när ni ska skilla upp, alltså gör inte en chans som är gråa, för då får ni ingen ökad skill. Så gör jag den här nu, så får jag inte 635, utan jag kommer stanna i den här skillen jag har nu. Det som ni ska göra är att ni ska alltid göra orangea grejer, eller gula. Ni ska alltid göra orangea grejer. Orangea grejer är mest värt. Och när det står 15 och sen pil uppåt, då betyder det att ni kommer få 15 högre skill. Så om jag skulle göra den här nu, Thunderlord till exempel, så skulle jag få skill 649 tror jag. Det blir, ja, 649. Och det är ju alltid nice. Men så är hela poängen i alla fall, här har jag ett annat item jag kan disenchanta bara för att. Sedan fick jag lite Draenenic Dust. Skitnice, liksom. Då kan jag börja skilla upp, liksom. Men det ni såklart kan göra också är ju att liksom skilla upp i tailoring också. Så ni får gratis gröna grejer.
Men då måste ni också forma led eller såhär cloth och sånt. Men det tänker jag inte gå in på. Alltså jag vill väl helst hålla det här till bara en chanting. Och förlåt för den här videon kommer bli lång, men det är själva poängen här. Ni ska vara jävligt insatta i en chanting efter ni har lämnat den här videon. Det är absolut den hela poängen. Så jag ska visa ett litet exempel då på vad ni kan göra på i om ni vill skilla upp i en chanting fast ni har mycket cash och ni inte orkar hålla på farma och hålla på dryga och krångla sådär. Ja, men kom igen, ni kollar på Sniffer 94 fan, jag ska visa hur man gör då. Om ni är, alltså, är man en ovan WoW-spelare som inte använt auktionerna och så tänker på sånt där, alltså, då är inte det här så jävla uppenbart. Så det är viktigt att ni också tänker på det, ni som är hardcore som tänker hata på den här videon. Så att här till exempel, vi säger att ni vill skilla upp i låg level då. Ni vill typ säga, fan, jag behöver så jävla mycket strange dust. Ja, men då så. Fuck all yolo. Titta här. Fy fan, vad dyrt det var. Holy cow. Jävlar. Är det här något sätt att tjäna pengar på kanske? Sniffer har en plan. Nej, men alltså helt seriöst, Strange Dust går för 170G för 10 stycken. That's a hell of a lot of money if you ask me. Jag har Greater Magic Essence, 1000G styck. What the fuck. Någon har gått lite overpriced där känner jag. De här är lite mer rimligare, 13G styck. Det låter väldigt rimligt. Så självklart kan ni skilla upp så här också genom att bara köpa materialen rent av på auktionerna och så bara tjäna profit då. Eller alltså då tjäna skill för det. Ja, det var det. Nu vet ni hur man skillar upp. Jag tror inte jag behöver gå igenom mer med det. Utan det är det att man, ni måste skaffa saker som är blåa, gröna. Epics går också att disenchanta. Men då får ni jävligt grymma disenchant material också. Ni får nice material. Och bara så ni vet om det här är lite ett knep för er ifall om ni undrar. Om någon säger Mats i trade chat eller skriver det till er. När de skriver Mats, då menar de material. Alltså material till att kunna göra någonting med en profession. Bara så att ni vet. Jag tänker gå igenom en jävla kort snabbis här när ni har kommit så hög. När ni har kommit så hög skill så ni kan börja göra Draenor enchants. Tänker jag gå igenom här nu hur ni ska skilla då. Alltså hur ni ska få upp er skill då. Det blir mycket segare då. Det blir mycket mer komplicerat och jobbigare. Det kan jag ju definitivt säga till er med en gång. Att det kommer inte vara så mycket fun time då. Då blir allting plötsligt mycket långsammare. Det är därför jag är så låg. Jag ska göra en sån här faktiskt. Som sagt. Det är det första som ni kommer få. Utav eran enchanting här i början är typ såna här Secret of Draenor enchanting. Och det som det går ut på att ni kan göra en sån bok per dag. Och har ni byggt en enchanting byggnad så kan ni snacka med hon här. Så kan ni köpa en chans. Och då kan ni kolla liksom så här, om ni vet vad ni ska ha för stats på eran gubbe och sådär. Så kan ni liksom välja det ni vill ha då. Det är bara att titta noga och så samlar ni inte så många böcker. Så ni kan köpa en litet recept liksom. Så högerklickar ni bara på det och så lär ni er det. Så sen börjar ni skilla liksom. Som temporal crystal. Det behöver man ganska mycket av. Då gör du en sån per dag. Ganska viktigt. Så du får tillräckligt mycket för att kanske kunna göra en nice enchant. Som du kan sälja sen på auction house. Hörde ni att jag sa det? Ni kan sälja en chans på Auction House. Ni kan också skicka över en chans till andra gubbar. Alltså era alts. Det är inga problem. Jag ska visa hur man gör. Det är det sista jag gör nu. Sen kommer vi säga adjö. Men det är jävligt viktigt för er att ni får gå igenom det här. För det är viktigt. Ni går till en General Goods vendor. Kan vara vilken som helst. Så köper ni Enchanting Vellum. Enchanting Vellum kostar som sagt 8 silver. No big deal. Så mycket pengar har ni. Det ni gör då. Ja, ni gör en enchant som till exempel. Nu vi drar ett exempel som att vi skulle behöva göra en sån här bara för att. Bara för vi kan. Det här vill ni inte göra men skitsam.
Vi säger att ni gör en weapon enchant, en skitnice weapon enchant, och ni bara shit, den måste jag ha till min den gubben som jag levlar just nu. Alltså oh my god, alltså jag bara måste sniffa det. Eller till exempel, ja oh, jag måste lägga ut den på auction house. Men fan, då ska vi göra det, vi ska fixa det åt er. Då gör ni så här, ni skickar ett mail till vem det nu är ni ska skicka till. Jag kanske vill skicka till pill, nej inte pillsystem, blir konstigt, men sniffer till exempel. Vill jag skicka en sniffer, ja, så skickar jag den liksom. Det är inga större problem, det där är skitenkelt. Men det ni kan göra som är ännu roligare och viktigare är att ni kan ni tar en liten teleport till Orgrimmar. Och det här är jävligt intressant, för det här är ganska, det är så här ni tjänar pengar på enchanting. Det är att ni gör dyrbara enchants. Ni kollar marknaden på olika enchants, på vad de går för på auction house, och så säljer ni det. Det finns inte så mycket annat ni ska göra än det. Det är så man tjänar pengar. Det är långt och segt, men det är värt i längden att farma upp. Liksom till exempel en Thunderlord. Jag skulle slå på en Thunderlord, gå på 2000G på Auction House. Vi kollar min enchant som jag gjorde. Hur mycket den skulle gå för liksom. Jag tror inte den skulle gå på ett PS. 99G. Wow. I didn't even know that. Jag tror inte så många kommer köpa den, så jag kommer inte ens tänka tanken på att lägga ut den. Men hur som helst, här har vi då till exempel, om ni kan göra en Thunder, om ni säger att ni gör en Thunderlord, och så gör ni, och så enchantar ni en sån där Vellum, en sån där textgrej, och så ni kan lägga ut den på auction house som jag gjorde där. Kan ni kolla liksom, vi kollar Thunderlord. Ja, men se på fan, 2300G. Jag menar, that's money in the bank. Det är rena pengar. Folk behöver det här. De måste ha sånt här. Vi warriors, vi behöver krit liksom. Klart så fan vi behöver den här enchanten. Det är fan det viktigaste för oss. Så jag menar, då kan ni sälja det och tjäna pengar. Men hallå, det vill man väl. Så ja, alltså nu ska jag inte dra ut mer på den här videon. Det var det här jag ville berätta om enchanting. Så vi ska sammanfatta nu, och sen säger vi adjö. Ni skillar upp er enchanting, disenchantar gröna items, som så ni ser till att ni får material till att göra de enchantsen som ni ska göra för att skilla upp. Om ni inte har vapen, tänk på att ni måste ju faktiskt ha vapnet. Till exempel om ni säger att ni inte har, eller nej, det har ni, fan vad är det jag snackar för skit. Ni enchantar ert egna gear, och så skillar ni upp. That's it. Och så disenchantar ni då såklart hela tiden. Ni kan köpa på auction house, eller så kan ni köpa på, vad heter det, eller så kan ni gå gamla låglevel dungeons och farma upp era gröna items på det sättet. Eller så har ni någon kompis som har lite grejer att slänga eran väg. Det beror på liksom. Så, alltså fan vad det låter i bakgrunden. Alltså de arbetar precis utanför mitt hus. Men hur som helst, alltså jag hoppas att videon var någonting att ha, och att ni lärde er någonting. Det är det absolut viktigaste. Det är därför Profession Hjälper finns. Tyckte ni om den här videon, lämna en like, så hörs vi i min nästa video. Hej då!